Redan i maj 1942 hade beslut fattats i riksdagen att bygga permanenta anläggningar för 10:e flygflottiljen i Barkåkra vid Ängelholm. Skånska cementgjuteriet hade åtagit sig att på entreprenad utföra hela anläggningen i allt 39 byggnader för en summa av cirka 6 miljoner kronor. Den 1 oktober 1945 skedde så inflyttningen. Förläggningarna och arbetslokalerna var nya, fina och ändamålsenliga. Och personalen kom redan från början att trivas mycket bra i Barkåkra. Och i Ängelholm, där ett stort antal nya bostäder färdigställts åt flygarna. 1946 utsågs Bill Bergman till flottillchef på F10. Under hans tid lades grunden till ett modernt luftförsvar i södra Sverige. Barnsystemet på fältet byggdes ut. Stridsledningen fick bättre hjälpmedel genom att radarstationen för luftbevakning sattes upp. Vakt- och markstridspersonalen utbildades mera målinriktat, även om den gamla exercisen fortfarande fanns kvar. Man utbildade också hundar för vakttjänst. Det ansvarsfulla jobbet på flottiljen skapade en god sammanhållning. En bland många idésprutor var Stöten. Bland annat tillverkade han en så kallad lungprovare som han ställde vid sin kikare i fönstret. Många nyfikna, inte ett ont anande besökare provade hans konstruktioner. 1950 började så den första svenskbyggda reaktionsdrivna J21R tillföras F10. Och i januari 1951 var F10 helt ombeväpnat. Reaåldern hade gjort sitt intåg. Propelleräran var förbi. Redan samma år, alltså 1951, byttes J21R ut mot engelska Vampire J28. Nytt på J28 var tryckkabin och G-dräkt. Vampire var ett mycket omtyckt och lättfluget flygplan. Den 25 augusti 1951 fick F10 besök av ett engelskt Vampire-förband. Inför hemfärden i vått och dåligt väder hade man svårt att få igång motorerna. Men våra svenska tekniker visade sina engelska kollegor ett par knep som löste problemet. Vi hade ju tidigare erfarenhet av samma motor, som också satt i vår egen J21R. Efter nedskjutningarna av svenska flygplan över Östersjön 1952 utvecklades incidentberedskapen vid våra flottiljer. ...1953 var det åter dags att ombeväpna. Denna gång till vår svenska J29, flygande tunnan. J29 hade mycket fina prestanda, bland de bästa i världen, och tillfördes de flesta av våra flygförband. Vid ett haveri i samband med landning med en tunna kom fältflygare Hans Blad under en alltför snäv insväng till final i kontakt med järnvägens elledning. Blad slungades sittande i sin förarstol ur det sönderslagna planet och hamnade som en projektil i den enda halmstack som fanns i närheten. F10s flygläkare under många år, legendariske Ove Löfberg, var som vanligt snabbt vid haveriplatsen. Ett svagt kvidande vägledde honom till halmstacken, där han fann Blad svårt skadad, men vid liv. Otroligt nog kunde Blad efter tillfrisknandet återuppta flygandet. Ove Löfberg kom att verka på F10 under mer än 40 år. Han har alltid varit mycket omtyckt av sina patienter och ställer fortfarande upp vid behov. Frivilligverksamheten hade under åren ökat som ett bevis på vårt stora intresse att försvara vår hembygd och vårt land. På F10 har bland annat ett flertal flyglottakurser ordnats inom olika verksamhetsområden. Detta har varit av mycket stor betydelse för vårt totalförsvar. 1956 blev Wilhelm Wagner ny flottillchef på F10. Han ägnade stort intresse åt att förbättra flygtaktiken. Nu började man sprida flygplanen med hjälp av våra landsvägar. Detta för att förbättra skyddet av flygplanen som placerades ut på större avstånd från varandra i en mer undanskymd miljö. Vårt unika basissystem började ta form. Wagner var en varm anhängare av all idrott och förespråkade daglig konditionsträning. 1960 blev Claes-Henrik Nordenskjöld F10s flottillchef.
Han var mycket intresserad av flygtjänsten och flög ofta med vid divisionernas övningar. Samma år började Linjeflyg sin verksamhet på fältet i blygsam omfattning. Redan 1962 tillträdde Jan Jacobi som flottiljchef i F-10. Med Stril 60 kom nya stridsledningscentraler och nya radarstationer som gav bättre möjligheter att leda flygföretagen. Efter ett mellanspel med engelska Hawker Hunter, J-34, vid andra divisionen, för övrigt det första flygplan på F-10 som kunde passera ljudvallen, började flottiljen tillföras den svenska J-35 Draken 1964. 1965, när F-10 firade sitt 25-årsjubileum, hade man en division av vardera J-29 Tunnan, J-34 Hawker Hunter och J-35 Draken. Programmet var mycket omfattande och skapade stor goodwill för F-10 och flygvapnet. F-10s flygdagar har alltid varit mycket populära och välbesökta evenemang. Våren 1966 sattes en luftvärnsrobotdivision upp på F-10 som ett komplement till jaktförsvaret. Flygförvaltningen hade inköpt 6 divisioner av robotsystem 68 Bloodhound, varav den ena placerades på F-10. Det var ett mycket avancerat system som anpassades till det rörliga stridsledningssystemet Stril 60. Med hjälp av kraftiga terränggående fordon kunde divisionerna omgruppera till förberedda hemliga krigsgrupperingsplatser. I oktober 1966 tillträdde Kjell Rasmusson som ny chef för F-10. Och i mars 1967 hade F-10 fått drakar till alla 3 divisionerna. Med det sinnrika telesystemet kunde man söka upp och bekämpa mål i mörker och dåligt väder. Detta var F-10s första allvädersjaktplan med fina stigprestanda och dubbla ljudhastigheter. Bestyckad med raketer kunde J-35-an med stor slagkraft användas mot markmål. Linjeflygs verksamhet ökade stadigt och allt fler utnyttjade de snabba förbindelserna med vår huvudstad. Flygtrafikledningen hade utvecklats enormt under åren och 1968 fick man en helt ny byggnad tillsammans med meteorologerna. Ett nytt, mycket välutrustat torn. Väderläget. Vi har sommar, en typisk svensk sommardag med små cumulusmoln. Dessutom fick meteorologerna ITV-system med direkt förbindelse till flygchef, flygledare och till alla 3 divisionerna. Något senare installerades en simulator för J-35-an med vars hjälp alla svårare moment nu kunde tränas helt riskfritt och till en mycket lägre timkostnad. Då Ulf Kaplan Smith 1969 tog över som flottiljchef var läget mycket bra, både personellt och materiellt. Den nya chefen ägnade mycket tid åt incidentberedskapen. Fredsorganisationens resurser övades att snabbt sprida ut sig på krigsbaserna till krigsdugliga förband. På 70-talet fick räddningstjänsten nya högeffektiva räddningsbilar av modernaste konstruktion, med bland annat mycket stor släckningskapacitet. Sjöberg tillträdde som chef för F-10 1979. Han var med och utformade den nya organisation enligt vilken F-10 slutligen blev sektorflottilj. 1985 övertog så Bertil Bjäre chefskapet. Han var väl förtrogen med både F-10 och södra luftförsvarssektorn genom tidigare tjänstgöringar. Nu öppnades också vägen för kvinnor inom försvaret och allt fler har sökt sig till ett intressant arbete här på flottiljen. Tekniska enheten har efterhand tillförts resurser för att i stort kunna lösa de uppgifter som krävs för ett effektivt underhåll av den komplicerade materielen som ingår i verksamheten vid F-10, sektor syd. F-10 fick ansvaret för utbildningen av österrikiska flygförare och tekniker på 35-systemet, som genom Saab hade försålts till Österrike. All utbildning av Drakenpiloter flyttades från F-16 i Uppsala till F-10. Det innebar också en simulator för SK-35.
Värnpliktsutbildningen har förbättrats. Övningsområdet på Hallandsåsen, Björnarp, har efterhand anpassats till en allt effektivare markstridsutbildning. Enligt gammal god skånsk tradition har F10 alltid haft ett förnämligt kök med duktiga kockar. Detta är nog så viktig faktor för allas trivsel här på flottiljen. De gamla klargöringstropparna ombildades i samband med basbataljon 85 och flygbassystem 90 till självständiga klargöringstroppar. Omgrupperingar mellan olika klargöringsplatser kan snabbt genomföras trots att det är fråga om omfattande materiel. Som Drakenflottilj är F10 unik. Ingen annan flottilj har haft Draken i sin tjänst lika länge. F10 har efterhand bytt ut sina gamla drakar mot nya förbättrade versioner. 1987 började leveranserna av den allra senaste versionen J35 Johan, som bland annat fått ett markant förbättrat beväpningssystem. Samma år tillträdde Rolf Clemensson, vår nuvarande chef här på F10, sin befattning. Under hans ledning har utvecklingen gått vidare mot ett allt slagkraftigare luftförsvar i södra Sverige. Det är något speciellt med gamla F10. Kanske är det dess tillkomst under andra världskriget, till och med dess begynnelse. Dess södra utsatta läge som skapade en särskild miljö och gjorde vissa omständigheter så specifika för F10. Även fortsättningsvis det sydliga läget, deltagandet i incidentberedskaper, har präglat flottiljen. Men också naturligtvis alla de människor som har arbetat på den här flottiljen. Många av dem, framförallt blev det så tidigare år, har varit färgstarka människor och som har satt sina spår, så att säga. Ja, det är några av delar som kanske har bidragit till att det är något visst med F10. Vi på Skånska flygflottiljen och inom luftförsvaret och södra Sverige ser med optimism fram mot nästa 50-årsperiod.